Dagens program är speciellt, för det är faktiskt en tittarfråga jag ska svara på. Jag blir så himla stolt, jag har fått en tittarfråga. Och den handlar om, jag vill utbilda mig till pilot, vad ska jag tänka på? Och här i dagens program kommer alla mina och mina kompisars bästa erfarenheter och tips för dig som är 18-23 år ungefär. Och nu säger jag som jag brukar säga, för helvete, rulla vignetten! God morgon, god morgon. I tomlen. Nej, just det. Inga omtagningar. God morgon. Jag fick en fråga från en tittare i kommentarerna och kontaktade honom på mail. Han hade en fråga om flygutbildning. Väldigt intressant tyckte jag och väldigt, väldigt aktuellt faktiskt att ta upp det nu. Så den här filmen, den riktar sig mest till dig som är i kanske 17-18 års åldern upp till 21-23 som funderar på att skaffa en flygutbildning. Och det är det jag kommer fokusera på nu. Det är den målgruppen den här riktar sig till. Jag själv är nu 27, kommer fylla 28 om en månad. Jag fick in frågan. Hej Kalle! Jo, jag går i tanken att gå en pilotutbildning och undrar liksom vad det är för krav för att klara en sådan utbildning och är den så svår som folk säger och vart gick du din utbildning? För det första, generellt har du gått natur- eller teknikprogrammen så är du generellt behörig att söka till exempel TFHS eller OSM, gamla SAA i Västerås. Så det är ungefär naturprogrammen som är kraven. Jag kan inte dem helt på mina fem fingrar, men ungefär det man läser på ett standard naturprogram. Jag läste ju ett förkortat naturprogram eftersom jag läste flyggymnasiet i Västerås på dåvarande SAA och hästgymnasiet. Så jag har inte ens riktigt alla naturkurser, men jag var ändå behörig att söka de statliga programmen. Ska se, vad är det för krav och är den så svår som man säger? Alltså nej, en flygutbildning, det är en utbildning som vilken annan. Det finns folk som blir ingenjörer, det finns folk som blir läkare, det finns folk som blir journalister och sjuksköterskor. Det här är bara en utbildning. Det som är speciellt med flygutbildning är att den går ju inte bara in på så många teoretiska utbildningar gör att du måste liksom ha bara kunna tänka och läsa böcker, utan den går ju också in lite i djupet på att du ska ha en viss simultankapacitet, en viss samarbetsförmåga i flerpilotsystem och sånt kollar de också under antagningarna. Så man kan generellt säga att de kollar både att du kan läsa och skriva på en viss nivå och de kollar också att du har en viss simultankapacitet och helt enkelt en personlig mänsklig interaktion som är acceptabel i en sån miljö som både kan bli stressad och det kan vara en otrolig tristess. Du måste kunna klara av lite kallprat och du måste kunna också klara av att jobba och kommunicera i ett team under väldigt hög press. Och lite sånt kollar man då under antagningarna. Jag gick min första utbildning då på gymnasiet där vi fick, kan man säga, flygsätt. Vi fick ett CPL som är alltså Commercial Pilot License, men vi fick ett CPL utan instrument och tvåmotorbehörighet. Så vi fick basically flyga en Cessna, en liten Cessna 172, utan några behörigheter alls egentligen. Så det var ett väldigt, väldigt guldkantat CPL som var helt inte så stor nytta av. Men man kunde bygga vidare på det var det som var tanken. Problemet på den tiden var typ att de släppte ut 70 gymnasieelever varje år från
Arvidsjaur och Västerås. Och sen utbildade man bara 20 klart på påbyggnadsprogrammet. Så att det blev liksom bara en hög med piloter där jag själv tillhörde som gled ut i samhället på något annat. Det jag gjorde istället då var att jag började läsa en ingenjörsutbildning i Växjö för att jag varit väldigt passionerad med bygg och hållit på att bygga med min familj, mamma och pappa och lilla syster sen jag var, tror jag var 12 eller 13 när vi köpte ett tåp från 1850-talet som har ruttna timmerväggar och hål i taket det regnade i. Nu har vi renoverat upp det under 15 års tid så nu är det i toppskick, men det har verkligen varit jättemycket jobb och jag har lärt mig så mycket och tyckte det var så kul så jag valde att söka att bli byggnadsingenjör. Jag hann läsa lite mer än 1,5 år i Växjö, det vill säga ungefär halva utbildningen. Och sen var mina kompisar på mig från flyggymnasiet, men kom igen nu, vi har ju psykologintyg, ska vi inte söka TFHS som öppnat nu? Det är Norwegian och SAS som är samarbetsbolag bland annat, och Primera också. Ska vi inte söka liksom och komma in där? Ja, jag vet inte, jag bodde i Växjö, jag hade flickvän i Växjö då och kände liksom att jag vet inte, jag är rätt nöjd som det är. Men vi sökte och jag kom in. Och då får man det där jobbiga mejlet, eller jobbiga mejlet, det är ju en lyxsituation man sitter i. Jag var på, var rätt kul, jag var på Lunds universitet på en labb med universitetet från Växjö, Linnéuniversitetet. Vi hade åkt ner över dagen för att göra en labb på LTH med asfalt och vägläggning. När jag står i kårhuset, förlåt min småländska, kårhuset, alltså kåren, studentkåren, i kårhuset, där vi gjorde TFHS-tester, så kommer Vivica Lunds mejl från TFHS. Hej, vi har glädjen att meddela att du är antagen till TFHS. Oj, jag hade ju inte tänkt att komma in på första försöket. Jag hade ju tänkt att nästa omgång, för det passade perfekt med att läsa klart byggnadsingenjör 3 år och sen börja TFHS. För det var planen från början. Jag söker nu, jag har kommit in. Psykologintyget håller 1 år till. Men jag kom in och givetvis, du kan inte säga nej. Det kan jag säga även till er nu som är 18-19 som tittar på det här. Du kan inte säga nej. Det är därför jag senare kommer rekommendera dig att göra en annan väg än den jag gjorde. Av den erfarenheten jag har och mina kompisar har. Men jag tackade ja och jag gick TFHS. Och TFHS har varit en sån klockren match i alla fall för mig. Det är en väldigt personlig nivå på utbildningen. Det är fantastiska lärare. Majoriteten av lärarna, jag skulle säga typ 95%, har erfarenhet från andra flygbolag. Så det är en väldigt unik skola med att lärarna istället är lite äldre. Det är gamla rävar utifrån Swiss och Sterling som utbildar på TFHS. Det är helt fantastiskt för du får massa bolagsanknytning och tips från hur man faktiskt gör på linjen eftersom de har erfarenhet av vad man gör på linjen. Flera av dem jobbade samtidigt på Norwegian och andra företag och vissa hade valt att gå i pension från flygbranschen och börjat på TFHS de sista åren inför att de skulle fylla 65 eller hur gamla de nu var. Helt fantastiskt. Både OSM och TFHS är två jättebra alternativ. TFHS passade bättre med min personlighetstyp eftersom jag har provat båda. Vad står det med? Ja, vad gick med utbildning på TFHS? Precis. Och nu ska ni få med, jag ska inte göra den här videon för lång. Nu i coronatider, som ni märkte, Norwegian har konkat bolaget i Sverige och Danmark med mera och kompis har förlorat jobben. För 3 dagar sedan gick SAS ut och sa att de ska säga upp 5000 anställda av 10 000. Det vill säga att SAS ska halveras. Det är det styrelsen har tagit beslut på nu. Vi ska halvera bolaget, vilket är otroligt stort. Jag ska se om jag hittar den inspelningen. Här är dagens eko. Vi ska inte titta på hela, vi ska bara lyssna på början här. För det här var verkligen det som jag själv fick höra häromdagen. Nu ska vi se. Där. SAS varslar 5000 anställda om uppsägning. Sårbarheten i samhället ökar när många jobbar hemifrån. Personer som klassats som hot mot rikets säkerhet åtalas för misskött anmälningsplikt. Klockan är 9, här är Morgonekot. Och först om att flygbolaget SAS alltså idag meddelat att man varslar 5000 anställda eftersom efterfrågan på flygresor minskat kraftigt till följd av coronakrisen. Varslet väntas beröra 1900 heltidsanställda i Sverige, 1700 i Danmark. Ja, det är alltså jag tror det här är med råge den största varslingen SAS har gjort i sin historia. Och då kommer vi in på detta nu. Ni som tittar på detta och som är där i den här
målgruppen för den här filmen 17-23 typ. Mitt tips är, eller det kommer bli, ni kommer få två bullet points. Den ena är en rekommendation, en stark rekommendation som bygger på min erfarenhet, gamla kollegors erfarenhet och mina bästa kompisars erfarenhet. Bättre än så blir det inte. Men en rekommendation. Och det andra är, enligt mig, ett krav i dagens flygbransch. De två ska ni få med er. Om du har gått ut gymnasiet nu, eller är på gymnasiet och på väg att gå ut, min rekommendation är nu när du är 18-19, ta inte beslutet att söka TFHS eller SA eller OSM i Västerås. Utan min regel nummer ett är, regel nummer ett, rekommendation, ha en plan B. Det är mycket lättare att uppskatta flygbranschen om du vet att du har en backup. Det kan vara vad som helst. Du kanske är kock. Du kanske gick det på gymnasiet. Du är kock och kan jobba med det. Du kanske gick bygg och anläggning på gymnasiet. Du kan lägga plattor och bygga hus. Jättebra. Om du inte har gjort det, du kanske känner att jag skulle ändå kunna tänka mig att bli sjuksköterska. Eller jag kanske vill bli byggnadsingenjör som jag valde. Gå en sån utbildning. Gör det. Det är mitt livstips. Direkt efter gymnasiet, kanske jobba ett år. Det kan alltid vara bra att jobba och få lite arbetslivserfarenhet. Sök in sen, läs en 3- eller 5-årig utbildning. Läs den, kom aldrig efter med några tentor. För det slutar alltid sluta med att du får lägga en halv termin eller en termin eller ett helt år på att bara komma ifatt med kurserna. Läs en högskoleutbildning eller gör någonting du tycker om och redan kan från gymnasiet och så vidare. Någonting du har som en plan B. Men om du väljer högskolelinjen, läs högskola. Kom aldrig efter med kurserna. Festa varje helg och varje onsdagkväll. Men så länge du klarar att balansera kurserna. Festa, gå ut, umgås med klassen, umgås med folk. Flytta till studieorten. Gör inte det på distans. Flytta till campus, flytta till ett studentboende. Ha den gemenskapen av att bara ge hjärnet i 3 år. Plugga hjärnet på vardagar. Gå ut på onsdagskvällen, gå ut på fredag, lördagskvällen och bara häng med kompisar och lär känna massa nytt folk och skapa ett nätverk och få en utbildning. Sen när du har gjort det och kanske är 24-25, sök, om du fortfarande känner att flyg är en bra idé, sök OSM eller sök TFHS och få en flygutbildning. Det är så många kompisar som kommer till mig nu när alla vänner på Norwegian har blivit av med jobbet, när alla vi på SAS kommer bli av med jobbet och alla säger till mig, fan, jag är så avundsjuk att du har en annan utbildning. Och jag själv känner nu att jag är så jävla glad att jag har det. Och jag har faktiskt börjat jobba nu på timme som ingenjör. Så att jag är, alltså, ni kan inte förstå hur mycket jag just nu uppskattar att jag har en annan utbildning. När allting funkar och du jobbar på SAS och pengarna bara rullar in och du tjänar bättre än vad du gör som ingenjör och allt annat. Finns inte ett orosmål på himlen. Men jag flög med en gammal kapten som också har någon, jag tror han är gymnasieingenjör, 4-årig. Jag sa det när jag sa det innan jag skulle börja plugga. Ja, jag ska börja plugga nu. Jag ska vara borta nästan 1,5 år från SAS. Han har stor mustasch och en stor kraftig man med respekt. Tittar ner på mig. Det kändes som att vi sitter ungefär lika högt. Men det kändes som att han liksom... Jag har också en annan utbildning. Och det gör att jag inte är bitter på jobbet. Jag är här för att jag vill vara här. Jag kan välja att gå. För det är också en grej ni ska ha med i bagaget. Flygbolagen och flygbranschen är otroligt pressade. Det är inte det att de vill det, men de behandlar personalen ganska dåligt. Och det gör att man flera gånger känner, jag sitter fast här. Det är så många känner. Och du har en högre inkomst än vad du kanske har haft på ett okvalificerat yrke i en annan bransch. Alltså valet är att jag måste sitta kvar för jag kan flyga flygplan. Eller jag kan göra någonting annat men jag har ingen annan utbildning. Då kommer du tappa väldigt mycket lön. Och därför känner många att de sitter lite halvt fast i detta. Så det är min tips. Det är regel nummer ett. Rekommendation. Riktigt, riktigt stark rekommendation. Ha en plan B. Fästa hjärnet på en högskola i 3 eller 5 år. Skaffa en annan utbildning. Gör någonting du också tycker är kul. Du kanske har passion för media, för journalistik, sjuksköterska, byggnadsingenjör, maskiningenjör, datateknik, programmering. Läs det först. Flyg sen för att det är kul. Det är en
livserfarenhet från mig och mina kompisar, och den kommer från hjärtat, både från mig och från mina kompisar. Jag lovar, hade jag frågat någon av mina kompisar idag, kan ni stå bakom det här budskapet jag säger till de här 18-åringarna? Ja, jag lovar, de står bakom det. Det är en väldigt stark rekommendation. Och sen regel nummer 2, den är ganska kort. Regel nummer 2, betala aldrig. För helvete. Betala aldrig. För helvete. Det är min erfarenhet av dagens flygbransch. Hur det fungerar, allt jag sagt om att skaffa en annan utbildning. Skaffa en annan utbildning, kommer ni in på TFOS eller OSM sen, då gör ni det. Ni kan alltid öva upp kapaciteten, ni vet vad de kommer kolla. De kommer köra olika psykologtester, men allting utgår egentligen från att kolla hur snabbt du reagerar, hur snabbt du kan tänka. Sitt och öva huvudräkning, öva på att rabbla ord och alfabetet baklänges. Sitt och gör IQ-tester och lös sudoku. Tajma dig själv, gör det på tid, uppfinn tester, läs in band där du läser upp tal. 72 minus 40 och sen ska det bara 32, det ska bara komma så liksom. Jag hoppas jag räknade rätt där. Jo, gjorde jag bara. Ja. Liksom, trigga dig själv. Först plugga 3 år, fästa hjärnet, ha kul, skaffa en utbildning. Sen om du fortfarande känner för det, flyg för att det är kul. För att jag menar, okej, nu har det varit en liten kanske negativ film här i typ 12 minuter när vi är uppe nu. Flyga är jättekul. Men du ska sitta där i cockpit och känna att jag sitter här för att jag vill, för att jag har ett val och jag har en backup. Då sitter man riktigt bekvämt i stolen. Det är min erfarenhet. Sen om ni väljer att gå en flygutbildning direkt, då får ni göra det. Det är ett eget beslut. Jag bara ger er livserfarenhet jag själv har, mina kompisar har och kaptenen på SAS har. Det är det bästa jag kan säga. Stort lycka till. Jag hoppas vi kommer ur den här coronakrisen snart och jag hoppas att jag... Vi har inte fått det än på papper att vi är uppsagda, men jag hoppas att jag snart kommer tillbaka i luften efter en uppsägning. Men det ser ut som det gör, och ni vet vad man säger. I kriser föds möjligheter. Nu ska jag försöka satsa på att jobba ännu mer på timmen som ingenjör och verkligen få erfarenhet där också, så jag verkligen har 2 yrken och grunder att stå på. Tack så mycket, jag hoppas ni har haft en trevlig Valborg.